Det var illa, var det? Ja, men alltså, du f***ar upp ditt eget liv varenda gång du gör sådär ju. Nej, ja. han har gjort det nu faktiskt väldigt sällan. Hej, och välkomna ska ni vara till ett helt nytt race här på min kanal. Ja, hej gott folk och välkomna till GTA och två skaft intron på samma dag. Men det går bra. Det var bra. Någon gång måste vi bajsa till lite. Ja, men inte samtidigt kanske. Ja, nu kommer Figgen bajsa till, det kommer han göra. Det gör han varje dag. Du ser. Wow! Han kör stor också. Varför slutar jag aldrig rulla? Jävlar vad dramatiskt. Varför är det så dramatiskt, Whippet, alltid när du krockar? Så är det alltid så mycket drama. Ja, men det är väl inte jag som väljer att snurra biljävulen, eller? Vi andra är bomstopp och du bara ska snurra och volta och styla och hålla på. Som han Neymar. Nej, men som en ung. Ja. Varenda fotbollsspelare, typ. Som ett barn som ramlar ner från en, du vet, gräskulle så ska man alltid göra några extra varv och rulla och ha sig. Det gjorde alltid jag när jag var dit. Okay. Fudge! Du var dramatisk redan som barn. Ja, men I was drama queen. Jihu! Figgen är ju kapp. Yeah. Ja då. Kapp i härligheten. Och det är en kurva i Whippets manera. Det är curbs i mitt i kurva. Hur har vi bara... Varför drar han käglar nu bara för det? Oh! Han håller på att hota mig själv. Vad håller jag på med? Jag var rädd för Figgen här faktiskt. Ja, det alltså? Du visar lite respekt där. Han kör som en psykopat. han är en psykopat, Polski. Det är en viss skillnad. Oh my god. Snyggt där! Fan, nu får ni... Vet vad som hade varit coolt dock i det spelet? Ifall man kunde välja att den inte autoväxlar, utan man måste ha manuella växlar. Ja. En så kallad spansk växelord. Va? Är det så? Manuell. Nej, men vad fan! Lägg av nu! Jävla dumt. Det var ganska bra. När jag jobbade på Volvo och bokade provkörningar åt folk, då var det alltid någon jävla tomte som sa sånt. Ja, har vill du jobbat på Volvo? Manuell? Jag vill ha spansk! Ja, på callcenter. Jag kunde allt om Volvo en period i mitt liv. Man lär sig alltid någonting nytt om Figgen. Usch. Current lap. Ett varv till. Rätt eller två varv? I don't not know. Det är två varv. Dos varvos. Piss! Har du testat att köra med handkontrollen? Det är så mycket dramatiskt. Finns det så mycket drama på det. Ja, men jag vill vara som Whippet. Jävlar vad du snurrar fortfarande. Det var helt sinnes. Blodsocker börjar... Trista. Hans lilla manik bara... Pip, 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 vet du vad vi gör efter att racet innan... Ja. Efter att racet innan vi fortsätter så går du och hämtar något att äta. Ta en korvbit eller något. Glas sirap. Lite kärk. Ja, ta vad fan som helst. Både du äter något för nu börjar det gå ut så. Folkkorv och så kokar han lätt. Men kärk är ju inte bara kött dock. Nej, det är lite ost också. Ja, lite oliver. Åh, så gott. Så det är riktigt... Hårda gröna oliver, du vet, sådana som är bara köttet är bara och med kärnan kvar i, så man bara spottar ut en jävla... Figgen är den enda som faktiskt står ut kärnan och suger på dem, så ställer den olivköttet. Nej, gör du det, Figgen? Du är sån som sparar kärnorna och gör sån här olivkärnsolja. Jag har ju paj på olivkärn. Det blir så gott och knasprigt. Knaprigt. Knasp. Sluta hitta på egna ord. Du vet vad jag tycker. Vadå, upptäckningsvärd och gott om folk om och fan. Och nu knasprigt också. Tänk vad mycket vad bra man kan hitta på i världen. Om man hittar på egna ord sådär. Herre jävlar, nu får ta i här känna. För nu börjar det bli tomt här. Det börjar tryta. Är ditt blodsocker också tört eller? Nej, det är ganska bra. Ja. Har du någonting att knaspra på då? Jag har käkat chipnuts. Chili cheese? Oh my god, chipnuts. Är det såna starka jävlar eller? Nej, de här var red paprika. Oh. Väldigt bra kryddning på de chipnuts, alltså. Helt ärligt. Chipnuts, vad är det för någonting då? Är det såna knaspriga jävlar? Saint Michel. Såna knaspriga? Ja. Slut. Knaspriga. Du säger så bara för att trigga mig nu. Du är så lättriggad, du som jag. Ja. Det finns ingenting som fick en hata mer än ordslakt. Man det är faktiskt sant. Glöm nu inte gott folk att prenumerera på Whippets kanal! Prenumerera! Prenumerera!
Men det måste folk ha lärt sig nu. Att nej, det tror jag faktiskt. Ja, men håll käften på det. Jag har inte sagt något. Ordet prenumerera kan ju folk inte säga fortfarande. Prenumerera. Prenumerera gärna. För mer acetylsalicylsyra på Vibbyts kanal. Åh gud, nu kommer Polski här. Han gör, Polski gör en Polski. Han väntar tills det är tre checkpoints. Dräp han! Dräp han, Polski! Ja, sådär. Blod! Vi vill se blod! Sådär. Ja, men du vet. Varenda jävla gång. Varenda jävla gång så är det liksom två checkpoints kvar. Ah! Åh, ditt svin! Jag förtjänar den vinsten. Det är en jävla jävel asså! Oavsett vilken placering du får så tycker du att du förtjänar den vinsten. Ja, jag tar det som en vinst. DNF, jag förtjänar den vinsten. Nej, inte DNF. Men Polski försökte göra en samma sak igen. Han försökte knocka med två checkpoints innan, svinet. Du gillar det. Nej, jag tryckte till han så det knasper om det. Tryck nu istället din jävla tunna. Kör vi gubbar! Let's go, Stunt Richards! Ja. Ricka betyder rik och hård. Ja, boy. Ja, yeah, boy. Det är ju ett forna namn ifrån medeltiden, Rickard. Rickard den rike och hårde. Kung Rickard den andre. Eller Rickard Lejonhjärta, typ kändaste. Jag snackar bara skit här nu så att det... Ja, det gör det faktiskt. Ja. Då får du en sån här av mig. Det är så intressant med dig, Figgen, för du är så dum i huvudet. Jag vet inte var det kommer ifrån, för din brorsa är ganska vettig. Du fick det där för att snacka skit. Det var illa, var det? Ja, alltså, men du fuckar ju upp ditt eget liv varenda gång du gör sådär ju. Nej, han har inte gjort det nu faktiskt väldigt wow! Jävlar! Jävlar, vad hände där? Jävlar, du flög. Jag höll på att krocka med dig i luften. Tänk om jag hade krockat med dig i luften där. Holy jävlar, vilken smäll. Vilken jävla smäll. Vilken jävla smäll är det? Wow, vad hände här? Oh my god! I'm so excited! Fuck. Vart är du ens? Vart är du ens? Jag är framför. Café con leche i pan caliente! Oh, vad snackar du om? Jag blir också sugen på kaffe nu. Kaffe con leche. Mm. Kaffe med mjölk alltså. Ja. Du sa det så jävla snabbt så jag hörde. Leche vet jag faktiskt att det är mjölk. Så mycket kan jag. Kaffe con leche pan caliente. Så. Det mycket spanska kan. Varmt bröd betyder det. Eller hett bröd till och med. Jag kan rätt mycket spanska. Du gjorde ett jävligt bra hopp där din dumma jävel. Oh, klipp där! Fan, Figgen. Fan, vad dumt. Kan vi få ett race utan att klippa det till? Åh, gud. Nej, men jag kan rätt mycket spanska. Inte prata, men jag förstår väldigt mycket. Typ om Karo och hennes farsa pratar i telefon ska jag hänga med hyfsat bra i en diskussion. Liksom. Hon säger, no more Ferrero, typ, por favor. fast det blir no mas för por favor. Det sa jag seriöst när jag torkade mig förut innan jag skulle hit. Så jag bara, efter femte torken, jag bara, no mas, no mas. Klipp det! Nej, det är folk polska som torkar sig röven. Jag tror att det folk vet. Jag antar att folk gör det också. Vi pratade ju faktiskt om toapapper för någon vecka sedan. Hallå? Hallå? Tappa er där bak. Den var ju helt jävla unlogic. Ja, det var det. Klipp där bara, klipp där. Klipp, ja, klipp skiten bara. Gör det, bara klipp det. Klipp det jävligt. Snipp, snopp. Snipp, snapp med det. Behåll den. Idiot. Den kan du behålla. Åh, herregud. Det var någon som skrev så här: fan vad kul, det skulle vara roligt att höra i avsnitt utan att ni klipper dem. Kan inte göra det någon gång. Jag tror inte att folk har en aning då när de säger så. De har ingen aning om vad vi säger. Det kan inte ens finnas in their mind en fantasi om vad vi har sagt här. Nej. Jag skulle bli blockad från alla sociala medier ifall jag tog med den skiten ni säger.
En av de bästa klippningarna är ju den när vi körde Bed Wars. Och jag säger en sak i slutet där så ni fucking bryter ihop. Den klippningen, ingen kan förstå vad jag sa där. Jag kommer nog inte ihåg vad du sa där, tror jag. Jag sa, jag tycker vi borde ladda upp den här för... Ja, jag kommer ihåg nu! Nu åkte jag åt helvete här också, din dumme jävel. Du måste klippa här nu, nu måste du klippa det här med! Jag vet. Fan. Jävlar, jag åkte ut där. Fan vad jag åkte ut där. Ja, det springer roll för jag är långt efter den här åken. Ja. Det går bra. Så. Du är 5 sekunder efter. Sluta snacka skit. Oh my god. Din dumma jävel. Jag har inte heller kasten. By the way, jävlar, fick en dra en sån riktig superspurt i början med sin kastenbil. Varför har vi exakt likadana bilar? Samma färg, allting fick en. Jag vet inte, för att du är dum i huvudet och inte tar din egna färg. Min egna färg? Du har väl för fan inte köpt den här färgen? Jo. Varför det? Jag är ju patenterad fikon orange. Fikon är inte orange. Nej, men fikon orange är kanske det. Polske, vad gör du? Wow! Jag körde. Varför? Jag tänkte köpa allriden här och sen så... Det är ingen fara, det är catch-up, det är hopp. Jag har en icke-kasten bil, jag kommer förmodligen inte komma över hoppen. Skid and flip heter den bara, by the way. Vice. Skid flip. Skidmärke. Jag tror det finns någon som gjort en riktig GTA-bil i verkligheten. Jag tror det finns någon som gjort en Banshee. Jo, i verkligheten finns det en Banshee. Banshee Queen? Banshee. Banshee Queen är ju från... World of Warcraft. Sylvanas Vindrun. Exakt. Sylvanas Vindrunner. Det är ju... Nej, jag gör faktiskt inte det nu. Sylvanas var ju faktiskt en alv innan WoW. Men blev korrumperad av Lich King i Warcraft 3. Det är 100% sant. Jag stämte min notebook. Vänta, två sekunder. hon blev det låter korrumperad, låter så jävla konstigt, men hon blev mer eller mindre touched av Lich Kingen. Hon bara en touch. Nej, typ med svärdet. Han riktade svärdet mot henne och sa fuck you, typ. Nu kommer du bli never ending dead här, för att jag vill att du ska se att... jag vill att du ska veta om... se alla dina... släktingar och de som lever kvar här bara mår jävligt dåligt. Fisk! Men vad fan, Figen? Klipp där! Jag sa fisk. Vad är det för fel på fisk? Pescado! Nej, men alltså, WoW-loren är extremt bra. Den är extremt bra. Extremt bra. Den lite äldre WoW-loren i alla fall. Nu har de ju fuckat upp det totalt. Sen WoW-loren generellt suger ganska hårt. Utan Warcraft 1, 2, 3 är ganska bra. Ja. Fan vad det där om. Ja. Fast mycket av WoW... Ja. Fast extremt mycket av WoW-loren är ju på grund av Warcraft 1, 2, 3. Ja, ja. Det är ganska coolt ändå. Utan Warcraft 1 kom väl typ så 94, tror jag, eller om det är 92, jag kommer inte ihåg. Men ja, men frågan är, tog de inspiration från något? Ja, Tolkien och så vidare. Orcher och... Ja. Garanti. Den är så jävla bra den. Det finns en video, by the way, där man nu för tiden som de har gjort nu, när man ser... Den är typ standalone-video, sån några minuters video där man ser hur... Sylvanas Windrunner blir corrupted av Lich Kingen vid det stora trädet och hela den här biten. Ah. Har ni inte sett den, fucking se dem. Se alla dem, jag tror det är 5-6 små videos. Klipp in dem här. 8, nej! Som det är såna, jag tror det är 5 videos eller någonting som är några minuter långa. De är så jävla bra gjorda. Men det är väl cinematics från Warcraft 3, va? Nej, de här är gjorda nu i... Jävla vad jag missade bara för att jag pratade om WoW här.
De är gjorda nu i mellan typ ett par expansioner sen. Eller en expansion sen. Bara sådana små snippets. Nej. Sjukt bra gjorda är de. Hallå, Polski. Hallå, gubbe. Ah, den här var gjord för icke-custom-bilar, det är tydligt. Nej du, jag får komma till Wrath of the Lich King släpps nu i september, by the way. Den nya. Som klassik, eller? Det är som klassik. Ja. Ah, Frozen Throne heter den ju till Warcraft 3, inte Wrath of the Lich King. Du menar DLC-en? DLC-en till WC3, ja. Ja, Frozen Throne. Då låg jag i lumpen när den släpptes. 2003, eller? Det vet ju faktiskt inte folk, men jag var ju typ tredje bäst i Europa på 4 mot 4 i Warcraft 3. Så du var egentligen bara med i ett lag? Ja. Men, förlåt! Du var säkert asbra. Jag dödade din bra. Nej, det var jag faktiskt inte. Aha, okay, men vi spöade svenska landslaget. Men de spelar ju bara en mot en och två mot två. Så sjukt att det finns ett landslag i Warcraft. Jag tycker det är nice. Back in the day så var det faktiskt ganska stort. Ja, har du tänkt på det? Hur fucking scrollt det är med MMORPGs när det som är mest ledande MMORPGs släpper om det på nytt? Ja. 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 Alltså den här banan! Det, då är det snålt med MMORPGs. Mm-hmm. Men och även de MMORPGs som släpps nu, de är ju så superhypade i typ en månad eller två. Sen dör de totalt. Typ som New World och gud, jag kommer inte ens ihåg varandra. Men jag tror att mitt problem vi har med att den hype och sen dör det snabbt, det är för att det släpps otroligt mycket spel. Ja. Och att den digitala handeln har tagit över helt. Så att nu är det så enkelt att få tag på spel. Förut var man ju tvungen att köa utanför och man var tvungen att liksom köpa det fysiskt. Kataklysm, det var det sista spelet jag köade till. WoW Kataklysm. Vad är det där? 2012? Ja, 13? Men är Wrath of Lich King den bästa DLC:n? Eller bästa expansionen till WoW? The Burning Crusade och Wrath of the Lich ligger nog ganska lika. Ja. Burning Crusade är väl snäppet bättre kanske, kan jag tycka. Men nej, jag vet inte, det händer så. Grejen är att man glömmer bort hur mycket som händer i expansionerna och DLC:erna också. Eller i expansionerna. Mm. För jag menar, för man tyckte ju att Classic var det bästa som har släppts. Sen spelar man Classic och bara... Jävlar vad allting går segt, vad allting går trögt, vad allting går långsamt, du vet. Jävlar mycket svårare det här också. Ja, extremt. Det är inte svårare, det är bara mer... Det är egentligen inte svårare, det är bara mer tidsfördriv typ. Du måste, mer grind. Ja, det är mer grindare. Men sen, så i Wrath of the Lich King så förbättrade de livskvaliteten på så mycket i spelet liksom. De gjorde det mer nordvänligt så att fler skulle spela det. Ja, och mer tidsvänligt typ. Nej, Wrath of the Lich King är nice. Med det sagt, gott och folk, om så avslutar vi den här videon här. Varför har vi så jävla skaft konversationer när vi spelar spelet? Nej, det var intressant, det är konversation. Ja, men väldigt oväntat. Gott och folk, om vad? Kan vara typ så en ganska vuxen, mogen diskussion för en gångs skull. Glöm inte att lämna en fet tumme upp, kommentera, prenumerera. Så ses vi helt sonika imorgon. Sen har ju grabbarna kanaler också. Finns i länkar i beskrivningen. Kolla på den best lappen där. Fan, det känns gött alltså. Jag gillar det här. Vi ses imorgon. Ha det bra! Hej!